Om du öppnar lådor, spelar jackpot eller andra roliga games, tycker jag verkligen att du ska gå in på csgohouse.com. Och jag kommer självklart lämna en länk i beskrivningen. Hur läget som helst, med Sampe, och välkomna ska ni vara till en ny liten Road to Global. Idag kör jag på Catch och jag kör med Brollan. Hej. Och han är Global, så det blir lite roligare idag. Lite svårare motstånd kanske. Okej, så innan vi kommer för långt in i videon så vill jag bara säga att jag ber om ursäkt för webcamen uppe i högra hörnet. Man ser alltså inte hur många kills jag får eller någonting. Så ja, jag ber om ursäkt, men jag kommer bara ha den här videon. Men skitsamma, nu kör vi igång videon. Hallå guys. Lite enklare. Och jag har rankat upp till Lem, vilket är nice. Jag rankade upp igår kväll, så vi kommer där med Global, gott folk. Så dra fram skärmen så kör vi helt enkelt. Och återigen, tack som fan för credden på förra Road to Global-videon. Alltså det är liksom, ni verkar gilla den väldigt mycket, så det är riktigt kul att se. Så tack som fan alltså. Alltså va? Ah, ja, men skitsamma. Om vi skulle kunna få någon likes på den här videon också, vore det sjukt nice. Verkligen, så tryck på illa, verkligen. Jag måste käka lite kvar i här, för det är bra. Nice guys, weapon. Oh nej! Fan, fan ass. Jag spelar med Shadowplay i den här videon också. Och jag hoppas verkligen ni gillar det. På min senaste video upp igår, min Overwatch-video, så sa ni, vissa sa att det var bättre och vissa att det var sämre. Så det var lite blandat. Mid one. Wow, one. Jag dödade den mid. Där ja. Nej, han får mig. 51 på han. Fan, för susen efter. Nice. Jag börjar lägga ut daily videos nu, alltså videos varje dag. Och vad tycker ni om det? Tycker ni det är bra eller dåligt? Alltså kommentera om det blir för mycket. Eller om det blir för lite. Eller inte för lite, men alltså om det blir för mycket. Eller om jag ska... ja, ifall jag ska lägga upp liksom varannan dag istället, så får ni gärna kommentera det. Hey, kolla min ace nu. Echo frallor! Nej, jag träffade han. Ge min info! Alltså jag... Samuel! Jag höll in nej, du ser jag fick han efter. Jag visste att han var där, oh. Yes! Som jag träffar han genom väggen, hur känns? Team Biceps, där vill jag vara med. Yes, yes, yes. Nu är det bara... Jag vill ha sus, kid. Nej, jag vill ha sus. Så, några frågade mig om jag har slutat med min CSGO competitive serie, alltså min liksom vanliga riktiga serie när jag kom, och alltså det här är ju typ en ersättning av den tills jag kommer upp till Global. Sen kommer jag börja med den serien, så det här är min competitive serie just nu liksom. Oh fuck, jag dinkar av. Nej, pushing, pushing, pushing highway, highway. What bro mate? No, don't go for sus. Man! Take up, take up. So close. One minus 91. Car. Any car. Nice. Nej, vad gör jag? Jag kan inte lira alltså, for shit. Jag missar alla också. För att ni lirar då, alltså jag var så bra på maven. Det var så sjukt. Men nu när vi kom in i det här game så var det lite mindre bra. Va? Pushing main, two. Two pushing main. Oh, wow, vad fan händer? Alltså han får HS så jävla enkelt. Det är AP en ett försök till alltså. Sen... alltså jag visste det, han hade du... alltså... kanske jag som skjuter med det. Oh. Nej, det blev B. Jag, alltså jag dör, jag dör, jag dör. Jag orkar inte. Hur överlevde jag där? Nej. Nej, jag fick assist. Det är rätt skönt här lite nu. Ey, B, not nothing. Alltså, vad? Swishan igen! Tummit.
One is very low. Nej. Alltså om jag... Nice. Bra Samuel. Oh wow. Alltså det är Swish han, jag säger det. Han är så jävla bra. Han är bajs, lugna dig. Klar han. Bra. Bra Samuel. Han är heaven. Åh! Oh, fusk! Båda är låga. Han är där bakom. Samuel, vi kan ta det. Samuel, ta AK. Ah, det är swishan igen. Nej, men jag tror jag har dött av han varenda runda. Jag tror inte jag har dött av honom. Kom nu. Pika då. Bra Samuel! Forklift. Pusha med. Bra, alltså jag hade ett skott min av alltså. Får vi 11-4 är fan bra alltså. Dock, alltså, jag känner att jag har inte presterat så jävla bra alltså. Bra. Oh nice. Det var en där bra någon. Ja, jag vet. Ja, du kan gå. Ja. One A side to be gone, planting in corner. Car. Jaha, jag tror bara att det är du eller någon annan. Kurva! Kurva match. Busta mig, jag ska kunna dra. Ska vi gå? Just push me. And reservoir. Just det, jag kom på det. Jag har inte min studielampa på nu. Men nu kan du ju gå. Just push me. Alright, let's go. Jag glömde bort det. Go away. Vad gör du, Samuel? Hej gott folk, nu blir det lite bättre ljus som ni märker kanske. All fake, jobbig. Bra Samuel, fan! Nice. One is stinked on A, nice. Plant. Left 7. Hej knä. Är du säker på att det är clear på hans? Även ja, jag var jag för det. Ah! Det är klart. Åh, oh, han hade 9 HP. Såg du mig eller? Ja, jag såg en trickshot. Det var en snake. Ja, ja. Higher one. Two meter. Mitt liv är perfekt. Jag fick han? Ja. Ja. Hej då. Och jag dör av han. Alltså jag orkar inte. Oj. Sista skottet bara flyger upp i skallen, alltså det var fan lite lucky, men well done. Min brorsa spelar musik, jag vet inte om ni hör det, jag hör det, så... Ja, jag hör det. Ja, jag hoppas inte ni hör det i alla fall, men jag kommer i alla fall sätta musik, så... Oj, döda, av. Oh, där var han. Åh, oh, herregud. Feta. Flashing. Jag chokade lite där. Ja, men... Han är highway. Highway. Nice. Good job, man. Bra jobbat. Glöm verkligen inte att prenumerera på kanalen om ni är nya och vill se mer CSGO på kanalen, för nu kommer det komma mycket CSGO i framtiden. Och när som helst, eller även nu, men om typ någon vecka eller någon månad max så kommer jag få fiber, vilket innebär att jag kommer... kunna streama, för just nu kan inte det, för internet är så värdelöst. Det blir jättenice, så i sommar kommer det förmodligen vara streams. Så det blir skitnice, och det kommer vara varje dag nästan. Du gjorde det inte, men kul så. Nice. Bra jobbat. Så jag gott folk, om du sitter bara glömt att klicka på gilla, tumme upp. Prenumerera som sagt om ni är nya på kanalen och vill se mer. Och sen får ni jättegärna kommentera er favoritmapp, så kommer jag kolla där, så kommer jag välja någon av era favoritmappar till nästa video. Ha det så bra, positiv dag och kväll till nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.